Jag har lärt mig att skriva mycket bättre och kommer fortsätta att skriva och ta tag i det. Det är något jag har undvikit att göra innan helst. Och sen har jag fått mycket energi och hopp och mycket bättre självförtroende genom detta. Och det har peppat mig jättemycket så att jag känner mig mycket starkare till att gå vidare. Jag känner att jag verkligen kommer göra detta nu då. Så att det känns jättebra. Och sen har jag lärt mig att jag erbjuder något bra faktiskt.